Ja. Du får nog hämta en stol, står det när jag läser väldigt noga. Mm. Ja. Mm. Jag skulle byta ut en värmeanläggning i ett hus. Ja. Från en vedeldad panna till en värmepump då. Mm. Och just hos denna kunden då så gick vi igenom lite förutsättningar. Jag brukar alltid fråga så här, om ska ni bygga några väggar där vi ska sätta in värmepumpen liksom, så att vi inte sätter upp något för framtiden eller så här. Och så, och sen att vi kommer sätta in en varmvattenbredare under tiden. Det tar 2-3 dagar beroende på allt flyter på och så. Ja. Och då säger han bara, jag har sjukat mig från jobbet så jag kommer följa det här noga. Alltså det pratade vi om i förra avsnittet. Det är så vanligt. Och det bästa för mig då, om man går tillbaka med temperament och lite så här. Just. Så kan det ju vara ett hett alternativ för kunden att fly. Att inte sjuka sig. Du sa inte det. Du bör åka till jobbet. Nej, och så börjar vi ju då avemballera och så här. Och helt plötsligt kommer han så ner. Också i källaren här och börja leka med all cellplast och frigolit som vi har rivit av och skitta ju ner. Så var 27 år gammal. Ja, det blir massa så här vitt smörsel överallt. Ja. Så jag tänkte bara nej. Ja. Och sen flyter det här på lite grann och så. Men du sa inte du sa inte till i början. Jag tänkte stanna hemma. Du hade ju ett window of opportunity där, säger jag. Det gör du inte. Ja, han hade ju redan sjukat sig då, så det var redan färdigt. Sjukat sig också? Ja, det är fan. Nej, och sen flöt det här på, så skulle vi ju checka lunch. Vi tar oftast bara en rast de här dagarna, så man kom iväg lite tidigare och så här. Så då sa han, ja, kolla på klockan. När är ni tillbaka? Ja, bara, när vi är mätta och belåtna. Nej, du måste säga en tid. Nej. Ja, jag sa ingenting då, men så kom vi in med bilen igen då på parkeringen och så kände jag bara, nu börjar jag lukta mat. Ja. Då kom han ner med en matlåda, ställde sig bakom oss så här och äter. Nej, men vad fan. Och jag kände bara, nej. Och då sa han då, ska du stå här i 3 dagar så får du nog fan hämta en stol, för annars blir det jobbigt. Det var du som sa det. Men gud. Men för han kan ju ingenting om att installera en värmepump. Nej, han kunde ju ingenting. Han var ju bara i vägen. Ja, men vad är det som driver honom att kolla? Är det för att han kan ju inte riktigt kontrollera arbetet? Nej. Utan är det bara att det händer? Vad är det varför? Nej, förmodligen så har han inga kompisar. Nej. Och känner att nu kan jag lära mig någonting. Var han trevlig? Ja, ibland. Han sa inte så mycket. Men, Men det är ju... för det finns ju de som bara är hemma för att klocka en. Ja. Riktigt idiotiskt har man hört sådana som har fått fast pris på ett jobb. Som detta och som ändå stannar var, hemma och klockar. Ja. För sen när man skickar fakturan så kollar man upp. Ja, det är 13-2 minuter. Ja, du vet. Herregud. Mm. Nej, och sen då när vi skulle köra igång värmepumpen så är det ju lite knappande och lite så här. Då tar han längst fram. Framför er? Ja. Så liksom jag förstår runt han så och trycka på displayet. Gulligt! Ja, verkligen. Romantisk musik runt. Jag vill också bli värmepumpsinstallatör om man får det sådär bra. Ja, det är så. Ja. Sen något som stör mig om folk är hemma, det är att man inte får kaffe. Att man får kaffe? Inte får kaffe. De bjuder inte, eller? Nej, inte alla. Nej. Som han här då, om han nu ska gå och sabba mina dagar i 3 dagar, kan han ju ändå bjuda på kaffe en gång om dagen. Liksom. Dricker du kaffe ens förresten? Ja. Ja, det gör du. Ja. Men, herregud. Han vill bli bjuden på kaffe, men han dricker inte kaffe. Nej, det var så det var kanske. Bara för vaskare.